Malmö FF besegrar Hudiksvall med 5-0 i Svenska Cupen. En okej insats, men kanske inte vändande, Marcus Rosenberg. Ja, nej. Det var väl inte en av de bästa insatserna. Men ändå 5-0 skapar otroligt mycket chanser. Och själva spelet är väl ganska bra. Mycket bra kombinationer. Sen i avslutningslägena kunde det varit lite bättre. Ja, det vill jag också sätta lite frågetecken upp. Det känns nästan lite småslarvigt. Ja, det känns småslarvigt och de blockade många på mållinjen. Därför vill jag ta på mig en hel del idag. Varför blir det så? Är det att man inte har haft upp i allsvensk kvinnbuss? Ja, nej, men sen är det konstgräset också. Det var väldigt snabbt underlag och inte riktigt vana vid det. Så att det och sen i början på säsongen. Det sitter inte där riktigt från början och det gäller att komma in i matchtempot och då kommer också avsluten. Så att det var likadant förra året för egen del, inte för laget. Men vi gör ändå 5 i slutändan och har allting i egna händer. Du, om man tittar till hur laget, det är många nya lag, tycker ni börjar hitta varandra i spel? Och... Ja, kombinationerna är bättre idag. Vi hittar varandra bättre i djupet och vi hittade speciellt Magnus betydligt bättre i mellanrummet mellan deras backlinje och mittfält. Sen är det alltid saker som måste förbättras, men många positiva saker vi kan plocka ändå. Ja, för det kändes som att du kom in betydligt mer i spelet än i första matchen. Ja, idag var det mycket bättre, speciellt i första. Sen vill man alltid göra de här målen och jag hade ändå en del chanser i första, så det var lite frustrerande, men så är det nu på den här tiden av året.